Ja, varmt välkomna till det här seminariet på temat Kan Sverige hamna i krig? Vi arrangerar det Kungliga krigsvetenskapsakademin, Allmänna försvarsföreningen och försvarsutbildarna tillsammans. Vi har samarbetat sedan 2014 i något som heter Försvarspolitiskt forum och med seminarium runt om i landet. Och det här seminariet är ett av fyra under dagen som är knutet till projektet KV21. Hos Kungliga krigsvetenskapsakademin. Och jag heter Anna Wislander, jag är generalsekreterare i Allmänna försvarsföreningen och ska moderera. AFF ska bara säga kort, en oberoende ideell förening för säkerhet och försvarspolitiska frågor som vem som helst kan bli medlem i. Så gå gärna in på aff.a.se och titta lite mer och bli medlem. Vi är också ut en tidning som heter Vårt Försvar. För dagens diskussion så skulle jag vilja börja med att citera utrikesministern och vår försvarsminister som skrev på DN Debatt tisdagen den 20 juni i år följande beskrivning av läget. Sverige och Europa står idag inför de största, fungerar ljudet? Ja. Största och mest komplexa säkerhetspolitiska utmaningarna på mycket länge. Vi har att hantera djupa kriser i öst, i syd, ett försämrat säkerhetspolitiskt läge i vårt eget närområde, påverkansoperationer, cyberangrepp, klimatförändringar och de tilltagande hoten från terrorism. Sveriges säkerhet och välstånd påverkas mer direkt än tidigare av konflikter i EU:s grannskap. Det är den ena delen. Den andra delen som jag tänkte ha som grund för den här diskussionen då, det är det svenska agerandet som styrs av solidaritetsförklaringen från 2009 som lyder så här, antagen av Sveriges riksdag. Det går inte att se militära konflikter i vårt närområde som skulle påverka endast ett land. Sverige kommer inte att förhålla sig passivt om en katastrof eller ett angrepp skulle drabba ett annat medlemsland eller nordiskt land. Vi förväntar oss att dessa länder agerar på samma sätt om Sverige drabbas. Sverige bör därför kunna såväl ge som ta emot militärt stöd. Vad döljer sig bakom de orden mer konkret? Ja, i det här seminariet så ska vi närmare analysera en möjlig konflikt ur det försämrade säkerhetspolitiska läget i vårt närområde och vilka överväganden Sverige då måste göra. Men också vilken politik bör Sverige föra för att undvika att hamna i ett sådant läge med en konflikt, en sådan situation? Går det att undvika? Vi har idag med oss en mycket eminent panel som jag välkomnar upp på scenen. Det är försvarsminister Peter Hultqvist och sen har vi tre ledamöter i Kungliga krigsvetenskapsakademin. Jan Mörtberg, för detta institutionschef på Försvarshögskolan. Ni är välkomna upp, varsågoda. Carolina Wendel Palin, Rysslands expert på FOI och Mikael Odenberg, före detta försvarsminister och även tidigare chef för Svenska Kraftnät med mera. Varmt välkomna. Först Carolina Wendel Palin, det ryska perspektivet. Det är ju uppenbart när vi öppnar tidningen att Ryssland flexar musklerna i närområdet. Nyligen så fick Östersjön besök av ett ryskt Tu-160, världens största bombplan. Och vi väntar på Dmitrij Donskoj, världens största atomdrivna ubåt som sägs vara på väg in. Vi läser om farliga nära flygningar och så vidare, införandet av Iskander, robot och annat i området. Hur ska vi egentligen se på allt det här? Vad är det Ryssland vill i vårt närområde, säkerhetspolitiskt, militärstrategiskt? Tack så mycket. Precis som utrikesministern och försvarsministern konstaterade i artikeln så har vi ju alla noterat att spänningen har ökat i vårt närområde och det säkerhetspolitiska läget har blivit mer allvarligt. Och det här har naturligtvis även Ryssland noterat. Så man har en ökad uppmärksamhet mot området. Men jag tycker ändå att det finns en poäng att sätta in deras ambitioner i ett större sammanhang. Ryssland kan aldrig, som världens största land, kan man aldrig kosta på sig att bara titta i en strategisk riktning eller en viss region.
Och generellt då så är Ryssland missnöjd med den säkerhetsordning som etablerades i Europa efter Sovjetunionens upplösning. Och det man vill etablera är ju en intressesfär. Och vi vet ju inte riktigt hur stor intressesfär Ryssland anser sig ha rätt att göra anspråk på. Och det är också, tycker jag, värt att understryka i det här sammanhanget att det här är ju inte noll eller ett. Utan, och det handlar inte om att ha territoriell kontroll överallt i denna intressesfär. Utan det kan handla om att i olika hög grad ha förmågan att påverka säkerhetspolitiskt beslutsfattande och även inrikespolitiskt beslutsfattande i enskilda länder. Också viktigt i vår region, det är ju att Ryssland gärna skulle vilja försvaga den transatlantiska länken och inte minst underminera trovärdigheten i artikel 5. Det är, skulle jag tro, säga, ett ryskt mål, säkerhetspolitiskt mål. Jag vill också understryka, som jag även gjorde i måndags när jag pratade vid ett annat seminarium, Ryssland är inte en irrationell eller dumdristig aktör. Det är någonting som jag tror att vi intalar oss själva ibland för att det känns lite bättre då. Att vi är rationella men Ryssland är irrationell. Så är det inte. Utan de tolkar ju naturligtvis det säkerhetspolitiska läget och gör bedömningar utifrån det. Jag skulle bedöma att Ryssland vill lägga sig under en artikel 5-nivå. Artikel 5 är ju den artikel i alliansfördraget som säger att man ska komma till varandras hjälp. Så man vill inte aktivera den artikeln. Man är också väl medveten om sin styrka, inte minst i vårt närområde. Ryssland kan slåss i stora formationer på ett sätt som inget annat europeiskt land kan göra idag. Det är bara USA och Kina som kan göra det. Man har naturligtvis sina kärnvapen som man gärna påpekar. Och jag skulle tro att de flesta ryska officerare, de läser Sun Tzu. Och de vet att den bästa segern, det är den där man inte ens behöver gå i krig. Där man bara behöver ställa upp sitt militära tvångsmedel och få igenom sin vilja. Så när Ryssland tänker på säkerhetspolitiken, man ska ta ett säkerhetspolitiskt beslut även i vårt område. Då skulle jag säga att man gör en bedömning av motståndarens förmåga till militär avskräckning. Man gör bedömning av samhällets resiliens. Hur pass väl det civila samhället kan backa upp landet i fråga. Och hur uthålligt det är. Men man gör också en bedömning naturligtvis av landets politiska vilja. Så det skulle jag säga är de faktorer som man kommer att ta i beaktande. Tack. Tack så mycket. Om man tittar då på mer av närtid egentligen, i och med att det här, vi ska ju ändå försöka prata kring en situation som skulle kunna inträffa. Vi har sett hur Ryssland tidigare har använt extern aggression för att kraftsamla Putin-regimen, folket runt Putin-regimen. Och vi har ett val i Ryssland nästa år. Skulle man kunna, du pratar om att kanske inte artikel 5, att man retar då EU eller NATO-länder och de flesta EU-länder, men skulle vi... Finns det en risk för den här intressesfärsområdena? Jag tänker på länder som Ukraina, Vitryssland, Georgien, Moldavien och så vidare. Att det händer någonting där framöver? Jag menar, det som man kan konstatera är ju att Ryssland, en grundsten i ryskt säkerhetspolitiskt tänkande, det är att ha ett starkt militärt tvångsmedel. Det ser man i alla säkerhetspolitiska dokument och i uttalanden. Att vara militärt starkt är viktigt. Det finns ett gammalt talesätt i Ryssland att Rysslands enda vänner eller allierade är dess armé och flotta. Så det är väldigt viktigt. Och vi vet också att Ryssland har använt det för att nå politiska mål. Man har gjort det i Georgien och man har gjort det i Ukraina. Jag tycker det räcker. Mm. Tack så mycket. Vi går vidare till Jan Mörtberg. Du leder ju arbetet med med omvärldsanalys inom KV21. Skulle du kunna beskriva varför skulle en konflikt kunna uppstå i närområdet? Och vilka strategiska överväganden skulle Sverige behöva göra då? Jag föreställer mig, för det första så talar vi ju då om att det blir en ytterligare försämring av läget. För det skulle uppstå en konflikt som skulle kunna leda till att det faktiskt blev krig i vårt närområde som berörde oss då.
Och det första är, så går man blicken norrut och går mot Arktis. Och jag tror då att det är, i första hand, i alla fall närtid, så handlar det inte så mycket om den konkurrens som skulle kunna uppstå som är kopplad till energi och nya transportleder som konsekvenser av klimatförändringar, utan snarare är det den gamla sanningen att uppe på i Kola-basområdet där så finns den ryska andra slags förmågan. Och jag tror att vi från vårt perspektiv under 90-talet och början av 00-talet förbisåg, det var ju att i den ryska övervintring som ju pågick då, så var ju den kärnvapenförmågan, andra slags förmågan, och det som gav Ryssland paritet med USA utifrån det perspektivet, det värnade man om hela tiden. Och i ett försämrat läge, i en oro för skyddet av sin andra slags förmåga, så skulle man kunna föreställa sig att en möjlighet att flytta fram luftförsvaret är över att gå in i norra Finland och norra Sverige. Det som det då skulle innebära i ett annat läge, det är att då gör man ju det utan att behöva dra in NATO och därmed inte röra vid de kopplingar som finns i NATO. Det andra är naturligtvis för oss det uppenbara, att gå ner i Östersjöområdet, och då skulle en rysk framryckning i Baltikum kunna vara ett resultat av att exempelvis USA är låsta i en konflikt i någon annan del av världen. Det har vi ju sett för. Och då kopplat är det som Caroline berättade om kopplingen till artikel 5, att helt enkelt göra en framflyttning i en chansning för att koppla loss hela den transatlantiska länken och därmed ställa världen inför ett fullbordat faktum. Hur kan man då föreställa sig att våra politiska handlingsmöjligheter ser ut i det här? Ja, även där skulle jag vilja lyfta fram två faktorer. Och det är det att politiken behöver, som all egentligen säkerhetspolitik behöver göra i sina syften, det är att uppnå två stycken parallella mål samtidigt. Där det första är kopplat till konfliktdämpning eller konfliktlösning, att undvika att konflikten eskalerar. Vi pratade ju tidigare om att syftet ska vara fredsbevarande, men övergången till att tala om att vara krigsavhållande. Här har ju begreppet tröskel blivit populärt de senaste åren. Ordet avskräckning skulle också kunna vara det, att den svenska politiken och den svenska säkerhetspolitiken och försvarspolitiken skulle syfta till att helt enkelt kunna avskräcka från angrepp, och det är hela vägen ifrån politiska åtgärder och neråt. Tröskel har varit då det uttrycket som har hänt. Den andra är då att parallellt med detta hela tiden hantera det faktum att det i alla fall skulle kunna bli en konflikt. Och det är det som jag ser i de två parallella politiska strävanden. Att om det blir en konflikt och om vi blir indragna, då är det fortfarande så att det här är tidigt. Andra aktörer i området är låsta i andra områden. Ja, då är vi med de arrangemang som är ganska ensamma. Och det är därför som Försvarsmakten har skrivit i sin militärstrategiska doktrin att då blir uppgiften för Försvarsmakten på den strategisk-politiska nivån att inte förlora. Och i realiteten så är uppgiften att skapa handlingsfrihet för statsmakterna att fatta beslut i det uppkomna läget. Så har politiken varit formulerad. Och vad är då optionerna? Ja, Lissabonfördragets artikel 42.7 är ju den här solidaritetsförklaringen som nämndes inledningsvis. Där finns ju ett åtagande som Moderaterna läste upp. Och det finns ett bilateralt arrangemang. Jag uppfattade ju nu, men nu finns det ju en mycket tydligare expert i panelen i försvarsministern här, att sådana frågor diskuterades i mötet med den amerikanske försvarsministern för ett tag sedan. Och andra arrangemang. Det vi då i det här, däremot inte kan luta oss emot, i alla fall inte inledningsvis, det är NATOs artikel 5, för där har vi ju inte det medlemskapet. Och det. Men om vi blir indragna i konflikten, då handlar det inte om några parallella konflikter, utan då är vi tillsammans med alla andra utom angripare.
Tack så mycket. Den frågan som uppkommer lite grann då, om man tittar på, du beskriver ju ett läge där det är just det här som vi har i vår doktrin också, på att säga att vi blir indragna i någonting som egentligen är någonting mycket större, så att säga. Vi är en del av ett större scenario där vi är pusselbitar då från rysk sida för att uppnå andra typer av mål än att just, ja. Det finns inget självändamål med att, ja. Så att säga, ta delar av Sverige och Finland då i sånt läge. Men vi har hört talas mycket om det här med hybridkrigföring och att det skulle liksom, att läget skulle numera kunna bli väldigt förvirrat i ett sånt skede. Ja. Hur påverkar det, om du tittar på det, möjligheten att just skapa utrymme för någon slags handlingsfrihet och option för det politiska beslutsfattandet? Ja. För det första så är det, skulle jag vilja, jag har lite problem med det här med hybridkrigföring, därför att det ger intrycket av att man i överväganden om att göra ett angrepp så ställer man lite olika alternativ. Ja, nu ska jag välja hybridkrigföring, inte riktig krigföring, utan vi pratar om totalförsvar, och alla konflikter kommer hanteras i ett totalt perspektiv där alla politikområden, man får använda uttrycket, ska stödja. Och då innebär det att om man kan nå sina mål utan att behöva använda militärmakten, så är det ju alldeles utmärkt. Och det kommer att prägla det hela. Och därför så behöver våra motåtgärder vara kopplade så att våra system hänger ihop ifrån krisberedskap i djupaste fred, åtgärder och hela vägen upp till att vi har högsta beredskap i sammanhanget. Det här fanns ju en diskussion i måndags kring de här förutsättningarna som Försvarshögskolan hade. Hybridförsvar. Ja, exakt. Ja, eller totalförsvar. Eller samhällsförsvar. Det har ju varit många olika diskussioner. Jag skulle vilja säga en sak till. Vad är det då i Sverige i Östersjöområdet? Ja, Gotland har alltid varit väldigt uppenbar. Men egentligen skulle man kunna titta på hela södra Sverige utifrån ett basområdesperspektiv. Lite hela södra Sverige från kanske Dalälven och neråt som ett större Gotland i diskussion och möjligheter. Kanske inte enbart för att kunna utnyttja baser själv, men för att hindra motståndarna för att utnyttja det som basområde. Så egentligen fastnar vi kanske ibland lite för mycket i Gotland. Ja. Ja. Man ska tänka mer på svenskt territorium i det södra läget. Ja. Ja. Okej, vi går vidare här. Försvarsminister Peter Hultqvist, utifrån det vi har hört här då, hur bör svensk försvars- och säkerhetspolitik utformas och drivas för att undvika att uppstå en konflikt? Ja, den behöver väl drivas ungefär i det perspektiv vi gör nu. Det vill säga utifrån de förutsättningar som gavs ökar den nationella militära förmågan. Det finns liksom ingen annat sätt än att börja gräva där man står. Och det är ju därför då som pengar tillförs Försvarsmakten. Det är ju därför vi ökar övningsverksamheten. Det är ju därför vi inför allmän värnplikt. Det är ju därför vi har reaktiverat krigsförbandsövningarna och gör alla de här sakerna vi gör idag. Problemet är att det tar tid att bygga militär förmåga. Det är ingenting som man kan knäppa med fingrarna och sen löser det av sig själv. Men vi har ju vridit hela perspektivet ifrån internationella operationer till nationellt försvar. Och vi sitter ju också nu och diskuterar hur vi ska se på ytterligare förstärkningar här nu till budgetproposition 18. Kombinationen med det här, det är ju då att vi inser ju att vi lever i en värld där vi är starkt beroende av varandra. Och därför så fördjupar vi ju samarbetena med andra länder på ett sånt sätt som vi kanske aldrig har gjort tidigare. Och dessutom är vi väldigt öppna med att vi gör det. Det här är liksom inga hemligheter på något sätt. Finland är ju, som många känner till, den längst gående relationen där vi också har planering bortom fredstida förhållanden. Vi har också gjort mer med de baltiska länderna. Vi har avtal med Polen, Tyskland, Danmark, de nordiska länderna. Men även Storbritannien, där vi nyligen tecknade avtalet Joint Expeditionary Force då, som vi ska delta i. Plus det amerikanska avtalet. Och då bör man notera ändå, och det är inte jag som säger det här. Och jag tänker inte heller relatera till några interna samtal som jag har deltagit i. Men att den förra administrationen i USA genom Joe Biden mycket tydligt markerade då sitt stöd för Sverige i en eventuell krissituation. Och den nuvarande försvarsministern Mattis har ju också på samma sätt gjort en liknande markering. Och den brittiske försvarsministern Fallon gjorde ju i samband med Joint Expeditionary Force undertecknandet en liknande markering. Så att det vi gör i form av samarbeten, det är alltså
saker som har betydelse och som höjer tröskeln och som är viktiga. Jag tycker att det är väldigt viktigt att jobba praktiskt med de här frågorna och också hitta snabba beslutsvägar i den händelse att det krävs insatser. Sen är det ju så att vår övningsverksamhet som vi bedriver syftar ytterst till också att skapa interoperabilitet mellan svenska förband och förband i andra länder. Så att det här är liksom det praktiska hantverk vi nu försöker genomföra. Och det är tröskelhöjande, syftar till att vi tillsammans med andra ska skapa stabilitet och långsiktighet och därmed fred. Sen är det väldigt viktigt att när incidenter uppkommer, som det här med den här provokativa flygningen väldigt nära vårat spaningsplan här om veckan, att vara väldigt tydlig budskap att detta är oacceptabelt. För den här typen av beteende ingår i säga, en anpassningsstrategi där vi på något vis ska vara rädd för att utnyttja de naturliga rättigheter vi har. Och i det ingår att flyga på internationellt luftrum utan att behöva bli störd av säkerhetsarrangemang som riskerar att leda till olyckor. Alltså vi ska inte acceptera den här typen av flygningar och därför så kallade UD också upp den ryska ambassadören. Det är väl ett exempel. Så att jag tror att den strategi vi har idag är den bäst avvägda och mest realistiska som läget ser ut just nu idag. Sen olika scenarier om hur det kan gå till i en eventuell konflikt. Det är jag nog tyvärr förhindrad av att gå in och resonera. För att då kommer det att recenseras i olika sammanhang. Och den enda kommentar jag har till det är väl egentligen att vi vet inte hur eventuellt sådana krisscenarion kommer att se ut. Vi kan öva, vi kan spekulera, vi kan ha idéer. Men när det väl inträffar så ser det nog förmodligen ut på något helt annat sätt. Men vi måste också vara medvetna om säga, hela paletten av åtgärder som kan vidtas. Det här gråzonsproblematiken, den här hybridhistorien som i och för sig inte är något nytt. Det är bara varianter på sånt som historiskt har upprepats hur många gånger som helst. Fast med andra tekniker i andra samhällen på andra nivåer. Men man måste ha klar syn på det här så att man förstår vad det hela handlar om. Och så att man inte låter sig luras av olika undanmanövrar och olika typer av desinformationer och olika typer av beteenden. Så det krävs analytisk förmåga att hantera det här. Bra underrättelseunderlag är då väldigt viktigt. Men det är också väldigt viktigt att klara av att bedöma det här. För den förmågan att vara utstuderad i de här sammanhangen har liksom ingen bortre gräns. Och det här måste man vara väldigt tydlig och klar på. Och man måste förstå att det här är också saker som pågår i fredstid och pågår nu på olika sätt. Det är alltså inte så att det var ett problem att någon säger att varför flög ni 4 mil från Kaliningrad? Grejen var den att vi flög på internationellt luftrum och att vi varit uppvaktade på ett oerhört säkerhetsfarligt sätt utav ett ryskt flygplan. Jag tar bara ett exempel. Tack så mycket. Jag tänkte fortsätta där och bara höra lite mer. Det är mycket det här med avskräckning eller tröskelförmågan som står i fokus för svensk försvarsuppbyggnad nu. Och man kan ju tänka sig 2 typer av avskräckning. Det ena är mer klassiskt, alltså att man vet att man har förmåga, motståndaren vet att man har förmåga att vedergälla, att liksom svara hårt tillbaka med bestraffa. Det andra är så att säga att från början förneka tillträde till det att motståndaren vet att det är lönlöst egentligen att ens försöka ge sig på ett territorium eller en stat. I de här, om man ser att, och detta får ju lite då konsekvenser för hur man bygger upp avskräckningsförmågan framöver. Hur ser du när du tittar på svensk försvarsbyggnad framåt i läget gentemot Ryssland? Vilken typ av liksom, avskräckning är det du helst skulle vilja bygga vidare på? Ja, alltså vi måste steg för steg öka den militära förmågan och vi har ju nu en plan fram till 2020 och levererar ju in en hel del pengar i det här. Och jag uppfattar ju att man inom Försvarsmakten försöker göra ett bra jobb när det gäller det här. Vi har också inlett arbetet med totalförsvar. Sen har vi ju tillsatt nu då en ny försvarsberedning som ska då bana vägen för nästa försvarsbeslut. Och att vi efter det kan fortsätta ökningen av den militära förmågan.
Men för att också demonstrera att vi begriper det säkerhetspolitiska läget så har vi utöver försvarsbeslutets pengar anslagit ytterligare medel. Och vi har ju bland annat gjort extra förstärkningar här på Gotland. Vi har tidigare lagt det här på Gotland. Man ska inte säga så här att det har varit för mycket koncentration på Gotland. Därför att vi började ett läge där vi inte hade fast militär representation här. Jag kan ju för sig ha en lång recension om vad jag anser om tidigare beslut. Men det tänker jag inte ägna mig åt. Däremot så är det så att det blir ju en koncentration på det när vi liksom ska etablera den nya stridsgruppen. Och dessutom så har vi sagt nu mycket tydligt att det här räcker inte, utan det måste till ytterligare steg på Gotland. Och då har vi gett försvarsberedningen uppdrag att titta på det. Men det är inte detsamma som att jag har någon annan uppfattning än Mörtberg kring också hur det här kan se ut i syd och hur det kan se ut i nord. Och det här visar väl bara situationen som den är, att vi har liksom en uppbyggnads fas framför oss som är rätt så omfattande, men det är för tidigt att sätta exakta belopp på det här och vad det är som ska göras i den ena och den andra dimensionen, för att det är det man nu jobbar igenom i försvarsberedningen. Och jag upprepar det så ingen förleds och tror något annat. Det tar tid att bygga militär förmåga. Man måste ha förståelse för det. Man gör det inte i ett kick. Men vi är på väg, vi har brutit trenden och det här måste fortsätta att utvecklas. Det är mycket viktigt. Sen skulle jag naturligtvis kunna gå igenom olika vapensystem här och hur man skulle kunna placera och så vidare. Men jag tror att det är bättre att uttrycka mig mer generellt. Ja, men en möjlighet skulle vara Försvarsmakten, hoppas vi, som sa hej. Och en möjlighet skulle vara långräckviddiga vapen till exempel på våra stridsflyg. Ja, det här är ju saker som diskuterades redan i förra försvarsberedningen och finns ju omnämna både i den och också som saker som kan tas ställning till i den nya försvarsberedningen. Men man ska ha klart för sig att har man inte rätt ut basplattan i Försvarsmakten där man liksom har fått de grundläggande funktionerna att fungera någorlunda ordentligt, då befinner man sig i en väldigt besvärlig situation. Så just nu ägnar vi mycket kraft åt basplattan och jag tror att det kommer att har liksom en roll framöver. Men det är inte detsamma som det, att det är ointressant att diskutera den här typen av beväpningssystem som du säger. Men det gäller att ha råd också. Nu har vi upphandlat 2 nya ubåtar under produktion. Det är ingen dålig investering och penningutlägg. Vi har också en hel del modifieringar på marinen. Vi har ett nytt flygvapensystem, Gripen E, då, som ska ersätta de flygplan vi har idag. Alltså det är avsevärda pengar som går in i det här. Va? Mm. Och sen har vi utöver det många materiellutmaningar. Vi ska upphandla nytt luftvärn exempelvis. Vi är inne i den processen nu. Ja, precis. Det är ju en del av det. Mikael Odenberg, dina reflektioner när du lyssnar här på Hultqvist och även på Jan och Caroline? Ja, jag tror att en reflektion man kan göra det är att det finns en benägenhet att underskatta den resa vi har framför oss. Det är väldigt mycket som åkte ut på badvattnet när det svenska försvaret rustades ner. Det är väldigt stora förmågebrister som vi har redan i utgångsläget. Det är en väldigt dålig uthållighet. De förband vi har kan uträtta väldigt bra saker. De är skickliga och duktiga. Men så där bristerna är stora och det kommer att ta väldigt lång tid att återhämta det här, och det kommer också kräva över tid betydande resurstillskott. Och sen är det naturligtvis så att, ja, som Caroline sa, vi kan förvänta oss att ryssarna försöker att hålla sig under artikel 5, att inte utmana artikel 5, och det är ju ett uttryck för den, så att säga, krigsavhållande eller om man så vill fredsbevarande effekt som NATO-samarbetet har. Jag har ju vid några olika tillfällen gett uttryck för uppfattningen att om 10 år så kommer Sverige vara medlemmar i NATO. Och varför säger jag det? Ja, jag säger det därför att artikel 5 och NATO-samarbetet är ju i grunden den, så att säga, intellektuella konsekvensen av den nationella solidaritetsförklaringen. Det är ju en formalisering av just en sån solidaritetsförklaring. Nu finns det politiska hinder, opinionsmässiga hinder för ett svenskt NATO-medlemskap. Och då kan jag tycka att den linje som regeringen och Peter företräder blir den näst bästa. Nämligen att utveckla de bilaterala samarbeten som nu sker med Finland, Norge, Tyskland,
Polen, Storbritannien, USA. Och så får vi återkomma till en formalisering av solidaritetsförklaringen så småningom. Mm. Vad, givet en hotbild som vi då har hört här ändå kanske finns kring oss. Vad, hur skulle du bedöma den svenska tröskelförmågan idag? Du sa att du var orolig liksom för uppbyggnad. Ja, jag menar ju fasen att vi startar från en låg nivå, att vi har demonterat mycket av det nationella försvaret. Nej, men jag menar ju att givet hur omvärldssituationen ser ut, och man kan inte nog understryka den så att säga, revolution som det faktiskt ligger i det ryska uppträdandet i Georgien och framförallt Ukraina. Hela efterkrigstidens säkerhetsordning är rubbad i sina grundvalar. Och Vladimir Putin kommer att gå precis så långt som han tillåts att gå. Och nu pratar jag då inte i militära termer utan i politiska termer. Därför är den transatlantiska länken oerhört viktig. Tyvärr verkar inte USAs president ha uppfattat det. Och det är också så att samarbetet inom EU, den politiska sammanhållningen, är extremt viktig. Men givet den här omvärldssituationen så tvekar inte jag att säga att vår tröskelförmåga är för låg. Vi är också Östersjöns största strandstat. Vi har inte den närvaro som vår storhet egentligen förpliktar oss till. Så att det finns åtskilligt att göra. Hur man sen ska profilera försvaret, morgondagens försvar, ja, det är ju det som det här projektet KV21 går ut på. Mm. Att försöka tydliggöra, så det får vi återkomma till. Karo? Jag vill bara understryka att när jag ser ju det här ur ett ryskt perspektiv. Och Ryssland är ju besatt av USA och de är besatta av NATO. Det är därför jag använder artikel 5 just som ett begrepp för att beskriva var man vill lägga sig. Men man ska komma ihåg att Ryssland noterar ju även andra samarbeten som vi har. Till exempel EU-samarbetet som nämndes här. När det är starkt, då är det ett bekymmer för Ryssland. Och även olika bilaterala samarbeten etc. När vi står samlade så är vi starka. Vi gav ju ut en rapport om rysk militärförmåga här vid årsskiftet. Och där konstaterar vi att rysk militärförmåga har ökat. Och bland annat då förmågan till försvarsgrens gemensam strid. Vi ser ju idag övningar på 100-150 000 man i Ryssland. Och där någonstans så brukar folk bli väldigt, där brukar folk börja hänga med huvudet. Mm. För det är en så pass stor militär förmåga som Ryssland då har. Men det som jag tycker är viktigt då att komma ihåg är att all militär avskräckning i Västeuropa då läggs ju ihop. Så att när vi pratar om tröskel, så jag tycker det är väldigt bra när man pratar just om tröskelhöjande, att det här kan gå upp och ner. Allting räknas. Det tycker jag är en viktig sak att ha i bakhuvudet. Och det tror jag ryssarna har i bakhuvudet. Jag har två begrepp som jag inte känner mig bekväm med. Det ena är hybrid och det andra är gråzon. Om jag sitter i Moskva och folk pratar om gråzon, då tänker jag att här vet de inte vad de ska göra. Jag tror att det är viktigt att man istället plockar isär det och pratar om enskilda incidenter, konflikter, besvärliga scenarier och funderar över vad man ska göra i varje enskilt. Och varför är det här viktigt nu den närmaste tiden också? Jag tycker det är värt att minnas då att Ryssland går nu in i en period när de känner sig väldigt osäkra, nämligen i en presidentvalskampanj. Och minst lika starkt i alla säkerhetspolitiska dokument i Ryssland som det här med militär styrka är också rädslan för en demokratisk revolution i Ryssland. Och man är som mest känslig för det nu när man ska ha ett presidentval nästa år. Jag frågade, du sa att allt räknas när de tittar då, så att säga, västerut. Är det så, det hör man ju ibland, att Ryssland ändå räknar in Sverige i västlägret, så att säga, att vi ändå så att säga, tillhör något större sammanhang trots att vi då inte är traktatbundna? Jo, men självklart. Jag menar, vi ingår ju i EU. Vi har ett nära försvarspolitiskt samarbete med Finland. Vi räknas definitivt in i västlägret, så att säga. Mm. Och just det här, varför är det viktigt med det här som man kan kalla då artikel 5-nivån? Jag menar, allting räknas ju då på den här låga konfliktnivån. Och skulle artikel 5 aktiveras, då är ju allting som vi kan göra tillsammans av nytta.
Man kan väl säga att ett bra exempel på det där är ju den brittiska, tyska, holländska truppnärvaron i Baltikum som höjer tröskeln vida mycket mer än vad antalet soldater indikerar. Men om man då får fråga bara kring det här med bilaterala samarbeten som vi ju nu har utvecklat väldigt mycket, och Mikael hade en synpunkt där på dem. De är ju ändå, förutom Finland då, där vi har en planering bortom fredstid, så är de vad vi känner till då, fredstida avtal så att säga. Så att det finns ju, men samtidigt ger det ett värde naturligtvis, det kan man ju förstå i samarbete. Men liksom hur tungt väger alla de här avtalen? Alltså om det blir en kriskonflikt så att säga, vem lyfter ÖB luren till och ringer? Vem ringer du, Peter? Ja, jag tror inte det är något problem med vem jag ringer. Jag tror inte det är något problem med vem ÖB ringer heller. Däremot tror jag inte vi ska stå här och hålla på och gå in på de sakerna. Men kontakterna finns och är väloljade och upparbetade. Så att det där utgör definitivt inget problem. Däremot så är det väl så här, va, att om något händer i Baltikum, kan man tänka sig då att det här inte påverkar Sverige? Om något händer i Finland, kan man tänka sig att det inte påverkar Sverige? Eller Norge, eller NATO? Alltså jag tror inte det går att tänka på det sättet. Vi är i allihopa på ett eller annat sätt i det läget. Och då handlar det om att kunna ha snabba förbindelser, snabba kontakter med varandra. Och att det finns människor som ändå kan stå för ett också fungerande interoperabilitet där man ser vad var och en kan göra i det här läget. Men sen vad det är, det kan vara en lång bred skala i det. Och det kanske inte heller ska gå in på. Men alltihop det här med övningsverksamhet och aktiviteter var tillsammans går ju också ut på att man i ett läge utav ett krissituation på olika sätt ska kunna hjälpa varandra. Det här är ju ingen terapeutisk verksamhet vi håller på med för dess egen skull. Det är inte så att cross-border training på Nordkalotten i stort sett varje vecka med flygplan från Norge, Sverige, Finland bara är frågan om att träna piloter i större formationer. Varje sån övning utgör faktiskt också en säkerhetspolitisk signal. Det är väldigt viktigt att förstå. Sen hur det här exakt faller ut i en krissituation, det vet man inte förrän man är där. Men vi har ju byggt ett samarbete som successivt har fört oss närmare varandra. Och det går att göra saker tillsammans oavsett hur det är med medlemskap i militära allianser. Men säg att vi får då, som Mörtberg säger, då, någon sorts verksamhet där de har gått in i norra Sverige och norra Finland. Och tro att inte detta har en betydelse för Norge eller för NATO. Då tror jag inte att man förstår hur sånt här fungerar. Alltså det har en omedelbar direkt påverkan. Så att jag ser nog att det vi gör nu är så här, oerhört väsentligt, oerhört viktigt, har en tyngd och att det noteras. Sen är det ju så här att det Odenberg säger här om vår egen uthållighet, vår eget behov av att bygga upp oss. Jag har väl inga djupare synpunkter på det, men det är ju också att, det gör ju också att det här samarbetet med andra länder blir oerhört väsentligt och viktigt. Alltså kombinationen vi gör nu utav att vi inser att vi måste höja den nationella förmågan och att det tar också en del tid, måste vi också bygga det här samarbetet samtidigt för att få kombinationen här som är tröskelhöjande. Vi bidrar till ett säkerhetsnätverk med andra, men vi blir också delar utav ett säkerhetsnätverk med andra. Slutligen då, alltså om vi övar försvar av Finland med svenska förband i Finland, finska förband övar försvar av Sverige på svensk jord. Alltså det står för någonting också när det gäller relation, hur det är, va. Det står för någonting när de här länderna kommer till Aurora och är med. Och det bland annat finns ett ge och ta emot hjälpscenario med i den där övningen också. Som då har öppnats upp. Nu aktiveras inte Host Nation Support i den där övningen. Men öppnas upp ändå som en logik av riksdagens beslut att ställa sig bakom HNS-avtalet. Mm. Tack så mycket. Jag ska släppa in Jan. Tack så mycket. Det är ju lätt att man blir nedslagen av alla de här diskussionerna om det försämrade omvärldsläget och alla sådana saker. Men jag skulle vilja koppla på där försvarsministern är.
Det är mindre än 1,5 år sedan som vår ledamot och förra arméchefen Anders Brännström i ett internt brev till sina förbandschefer inför en övning i Boden skrev att det kan faktiskt bli krig de närmaste åren. Och det väckte ju nästan ett ramaskri. Det är du. Nu sommaren året efter så för vi en diskussion under rubriken Kan Sverige hamna i krig? Allt det här och alla de här diskussionerna och allting syftar ju just till det som jag nämnde i min första del av politiken, nämligen att undvika att vi hamnar där. Och jag tycker ofta det blir väldigt mycket diskussioner i någon slags normativ perspektiv att när man diskuterar de här frågorna för att förbereda sig för att inte hamna i situationen så döms man för att man tror att det ska inträffa. Så det vill jag verkligen understryka att det har hänt oerhört mycket och vilket nu försvarsministerns uppräkning här nu pekar emot, visar på. Vi har bara några minuter kvar här, men jag tänkte bara, ska vi vända på kuttingen lite då, det här ryska perspektivet inför kommande seminarier också. Ryssarna kan ju säga att man har byggt upp en avskräckning själva då i försvarssyfte. Det är alltid det här dilemmat liksom, vad är försvar och vad är offensivt? Finns det en risk att vi har liksom på något sätt misstolkat den ryska uppbyggnaden av det vi kallar då försvarsbubblor, anti-access area denial i Kaliningrad, Arktis, och att vi själva så att säga spär på den här spänningsnivån genom att svara på detta. Hur går resonemanget där och hur tänker ni kring de sakerna? Kan vi ta panelen här? Om jag börjar då så kan jag konstatera att rysk militär förmåga, ökningen den började redan 1999 när man genomförde sin första operativ strategiska övning igen. Och även då hette den Västzapad, som ni kommer att göra i år också, eller den pågår ju redan. Och det har skett gradvis, och sen har man accelererat det här från 2008 när man tillförde mycket mer pengar, inte minst till försvarsindustrin. Så det här är någonting som har skett länge i Ryssland. Och att det skulle vara ett svar på ökad NATO-verksamhet i till exempel Östersjön, det håller ju inte, därför att rysk militär förmåga, det har man byggt i åtminstone 15, 17, 18 år nu. Jag tycker också att det räcker att konstatera att Ryssland har använt sitt militära tvångsverktyg för att nå politiska mål vid två tillfällen de senaste 10 åren. Och det är någonting, naturligtvis har det noterats av Rysslands grannländer. Tack så mycket. Någon som vill tillföra något? Men det är som Kalle säger, det är en oerhört betydande upprustning som har skett under gångna år. Låt vara från en väldigt låg nivå, för man var långt nere efter Sovjetunionens sönderfall. Men det är klart, oavsett bevekelsegrunderna så måste ju Sverige som en Östersjöstat förhålla sig till den här ryska upprustningen. Den är inte driven av någon planering att ge sig på Sverige. Men den är lika fullt faktum som Sverige har att förhålla sig till. Jag tror också att man ska vara medveten om att uppenbarar sig tillfället, då tar Putin det tillfället i flykten. Det var väldigt mycket vad som skedde i fall Georgien, i någon mån också i Ukraina. Och det gäller att inte ge ryssarna och Putin den öppningen och den möjligheten. Tack så mycket. Vi har väldigt kort om tid nu, så några sekunder var det. Ja, vi har inte missuppfattat enda dugg i det här, utan och vi har inte begått några folkrättsbrott, utan folkrättsbrotten de ligger på Ryssland i det här. Upprätthållande av internationell lag, respekt för FN-stadgan, suveräniteten, det är grunden för vår syn på det här. Vår stora övning Aurora är en defensiv övning. Det handlar om försvar av Sverige. Det är ingen eskalering överhuvudtaget. Vi har full rätt att genomföra sånt här utan att behöva ha debatter kring att det här bidrar till någon eskalering. Det handlar om svensk militär förmåga att försvara Sverige, och det är inget konstigt med det. Tack så mycket. Och med dessa ord så avslutar vi detta seminariet och tackar panelen. Strålande insatser.